Kommer du med mig någon annan dag? Idag ska jag... Visste du vad jag har gjort med grejerna? Det är jag, jag är min syster. Det ser sådär ut. Ja. Okej, då ska vi se vad pappan min sin grejer är. Och min brorsin och bestfarsin. Där är dens. Och det är dens. Och Nivea-man. Det är också dens. Och den här tandkrämen är dens. Ja. Och här är mammas sina grejer. Den. Den. Och den. Ja. Och några andra grejer. Min och systers sin. Det är denna. Och denna. Och detta. Och denna. Och dessa tandkräm. Här är bestmorsin grejer. Det är den här krämen. Och den här lilla krämen. Stora, big. Ja, och här är den andra. Ja, så. Ja, det var det jag visste idag. Men en annan dag. Då så är liksom jag i liksom videokanal när jag liksom gör eller imorgon så ska jag liksom lägga videokanal när jag singer. Men en annan dag då ska jag lägga videokanal när jag ska sminka min hela ansikt. Jag är så trött. Jag vet inte hur min klocka är, men ja, så hoppas det lite mer, eller ja, men jag måste se nog mer. Det här är min, jag och min syster lagt. Så jag håper du liker videon, kommentar eller abonner på denne videon. Så ha det!